Han kilade runt första baracken. Där fanns ingenting för honom. Inte just nu. Som han anat mer än verkligen var viss om, var det fullt med folk på gården mellan första och andra barackerna. Uppe i backen ovanför den djupgröna slänten stod karan och sågade eller högg sin vinterved så luften sjöng och brakade. Några satt eller halvlåg i slänten och språkade och snusade och rökte pipa eller cigarett och slog efter mygg. På baracksbroarna satt kvinnorna och språkade så luften klapprade eller bara tittade på. Och så väl där uppe utanför vedbodarna som här nere vid barackerna sprang hela flockar av barn och lekte. Hundar skällde och katter jamade. Och just som Martin rundade källarsvalen skrek någon eller några på musik. Daniel! Daniel! Skrek man med instämmande från många håll. Ta med ett spel och kom ut. Var inte fisig nu. Spel, Daniel. Och spel, Daniel hade visst väntat på uppmaningen. För han steg ut på bron samtidigt som Martin gick fram och ställde sig vid slänten. Eftermiddagssolen färgade allting vemodsrött. Men fönstren i andra baracken brann som flammande eldar. Ja, sa spel Daniel och fick orden att gå halt genom näsan. Jag vet inte om jag har någon lust. Vad fan, spela och spela. Men det må vara hänt. Förbannade. Vad vill ni ha? Han hade skört gulvitt lockigt hår och näsa som var som klämd mellan mammas fingernypor. Hela det gulbruna ansiktet var skarpt. Mungiporna drogs neråt som i smilande melankoli. Nu gick han upp och satte sig i slänten. Han fiskade upp snusdosan och slog den i handen så det sa smock, smock. Så öppnade han den och körde ner två fingrar. Men först var det en snus, gå vänner. Kung gjorde han och småskrattade. Martin såg ända hit ner att han la in så ögonen tårades. Sen putsade han sig ren och satt ett tag och mediterade och blinkade. Så sände han iväg en av pojkarna efter spelet. Hälsa morsan att du ska hämta dragharmonikan. Snorhyvel. Fru Speldalen kom själv ut med spelet. Hon stannade på bron och stirrade uppåt slänten. Hon protesterade. De grälade en stund. Så fick pojken ta spelet och gå. Fru Speldaniel vädjade till sina medsystrar, kvinnorna på bron. Tre stora drulingar till pojkar och en fullvuxen kar, men lika fullt inte en pinne vet i kvällsgröten. Sen sjönk hon ner på brobänken och gav sig hän. Nu spelade Speldaniel någonting så dallrande vemodigt på sitt dragspel att alla lyssnade och hörde på. Det var så egendomligt det han spelade. Tonerna var som fåglar fulla med längtan och de flög fram ur hans dragspel men också ur hans ögon och mun. Ja, direkt fram ur hans kvicka vita smala fingrar. Hela gården fylldes med fåglar som kved och sjöng och slog med sina mångfärgade vingar. Speldaniel själv blev visst betagen för han la huvud på sne över dragspelsbälgen och halvt blundade. Så det såg ut som om man haft brinnande på sneden ställa fönsterspringor istället för ögon. Han blev alldeles vit om näsan och hakan. Men ute på kinden tändes liksom en ensam röd eld. Längtan. Thank you.
Arbetarna strömmade som en målmedveten lämmeljord upp i den solbelysta backen. Uppför gruvstutrappan, ställa in unikan på de plåtbeslagna bastanta borden, knalla upp till omklädningsrummet, ömsa kläder förvandlas. Bli det du ändå är, gruvarbetare. Ren lump. Det var ett bra tag sen sist. Hela torra skor, lappade handskar och ren mössa. Han gled in i sitt kollektiv. Drogs av sugningen ute på backen, upp till ortmynningen. Upp på de små passagerarvagnarna. In i mörkret i orten. In i bergshålet, gruvan. Djupare in i mörkret och iskylan. Det långa tåget slängde och krängde. Men slet sig envetet fram som ett nattligt ljus längst in i mörkret. Stora blåglänsande istappar hängde ner från orttaket som slipade rovdjursbetar. Droppet från smältande is föll som ett duggregn. Då och då, som en ovädersskur. Vattenpölarna under tågsättet blänkte. De glest utsatta taklamporna lyste svagt. En rad blinkljus hängde mellan loket och skenet i ortens botten. Svarta hål öppnade sig på båda sidor. Kantade av iskransar. Grenortarna. Ett iskallt drag svepte genom hålet. Vagnarnas knak lät plötsligt som rasslet av kättingar. Kedjade fast vid någons väldiga fötter och händer. Försedda med tunga järnklot. Släpande in i mörkret. Rasslande, skrapande. Och de små glödlamporna lyste som avlägsna himmelska ljus. Stjärnor. Och blixtarna från lokantennen var som blå sprakande norrskensbjud, och stjärnorna och norrskenet speglade sig i de svarta vattenpölarna. Och någonstans blott inte här badade landskapet i solljus. Thank you.
Det var midsommarafton. Björklövet hade slagit ut.
Luften var fylld av den starka, söta lövlukten som trängde in i husen och genomsyrade dem från vind till källare med ljuvlig parfym. Kring husgrunderna blommade vild rödblära, geranium samt inplanterade smörbollar. Videbladen glänste, gräset stod högt och utåt myrkanterna vajade ängsullen, som det här året var sällsynt vacker med jämna, runda, glänsande, snövita bollar. Här luktade skvattran. Det hördes fågelsång. För övrigt surrade i alla håll. Myggen hade också kommit. Annat var inte att vänta. I den klarljusa, ljumma dagen svärmade giftfyllda pinoandar summande överallt och inväntade sin stund. En skönhetsfläck i paradiset. Utan myggen hade mycket väl kunnat gälla för ett dylikt. Landet här uppe erbjuder inte bara mörker och kyla. Här förekommer också ljus och värme. Ibland i en sån utsträckning att det knappast går att mäta. Än mindre att beskriva. Men den här dagen var lagom varm. En svag sunnanvind fläktade. Det var nu sent på kvällen. Det led mot natten. Men det var ljust som på dagen. Ljuset hade fått en violett ton som skiftade i rött, blått och grönt. Backen steg brant. Över hela bergsluttningen bredde björkarna ut ett genomskinligt och graciöst ljusgrönt flor. Ännu sjöng fåglarna. Dofterna var intensiva och rusande. Fåglarna tystnade en efter en. Längst hördes bergsfinkens vemodiga kri, kri. Så tystnade också det. Nedanför dem bredde det nu dunkelviolettfärgade landet ut sig mil efter mil. Mjukt, böljande och avtonande mot de marinblå fjällen i norr och väster. Kärnarna blänkte som guldslantar. Solen rullade över bergen längst bort. Den tyckte skutta och hoppa. Slutligen flöt den fram alldeles blodröd. Midnattssolen. En underbar och sinneslugnande syn. Man blev stilla i sinnet av att se på.